Hörrni, klockan är slagen så att, jag tycker vi kör igång och jag vill hälsa er varmt välkomna till dagens Trade Talk. Vi ska titta närmare på USA och den amerikanska marknaden idag. Det är ju trots allt världens största ekonomi och den mäktigaste demokratin. För Sverige är ju USA den viktigaste exportmarknaden utanför EU. Så det här blir intressant, eller Maria? Verkligen, det blir jättespännande. Ja. Mitt namn är Emma Meyer och jag jobbar som projektledare för våra internationella aktiviteter här på Östsvenska Handelskammaren. Maria, du är ju med oss idag. Ja, precis. Jag fick åka med här. Jag är kollega med Emma. Jag heter Maria Björk Hummelgren och är näringspolitisk chef på Östsvenska Handelskammaren. Eller hur? Och det är så att vi sänder här idag från vår studio i Norrköping och vi är väldigt stolta över att få vara dagens värd till det här Trade Talk-seminariet. Verkligen. Och det är så att vi har ett fullmatat program. Vi har ett helt gäng med experter med oss idag. Vi har Anna Troneholst från Svensk-amerikanska handelskammaren i New York. Vi har Camilla Melander från generalkonsulatet även där i New York. Vi har Adin Salashor från Business Sweden också på plats i New York. Vi har Björn Arvidsson från Sveriges ambassad i Washington DC på plats. Med oss idag har vi också Mattias Hovnert från Värdesta som kommer att berätta lite mer om hur de jobbar på den amerikanska marknaden. Och jag tror kanske att han delar med sig av både lite erfarenheter och lärdomar. Precis, så det här är ett ypperligt tillfälle att lära sig mer om USA och den amerikanska marknaden. Och förstås att ta reda på vilket stöd som finns på plats, redo att hjälpa till om man är nyfiken på det. Och såklart också ett gyllene tillfälle att få svar på era frågor om den amerikanska marknaden. USA är ju ständigt aktuellt i Sverige, men lite extra aktuellt just den här veckan eftersom det har varit mellanårsval där. Så det ser jag väldigt mycket fram emot att höra mer om lite senare under dagen. Ja, det blir spännande. Verkligen. Men först skulle vi göra en liten inflygning till där vi befinner oss just nu här i Östsverige. Östsvenska handelskammaren, vi jobbar ju för våra medlemsföretag i Östergötland, Sörmland och Gotland. Vi har två fasta mötesplatser, det är de ni ser på bilden nu, i Linköping och Norrköping. Och där arrangerar vi alla möjliga typer av nätverksträffar, möten, kunskapshöjande seminarier och andra aktiviteter för våra medlemsföretag. Jag ansvarar också för vår opinionsbildande verksamhet där vi på olika sätt försöker främja näringslivet i vår region på allra bästa sätt. Men så självklart ingår ju även i Handelskammarens verksamhet den internationella handeln. Där vi bistår med att utfärda handelsdokument, vi guidar och ger service till våra exportföretag och där ingår naturligtvis även det här med Trade Talks. Precis. Och Trade Talks, för er som inte känner till det sedan tidigare så kan jag berätta att det är en digital seminarieserie där varje tillfälle bjuder på senaste nytt från olika och aktuella marknader. Och den här seminarieserien kör vi ihop med Sveriges andra regionala handelskamrar och i samarbete med de svenska handelskamrarna utomlands som ingår i SCI-nätverket. Swedish Chambers International står ju där för såklart. Då hörrni, innan vi kör igång ska jag också bara nämna att vi har ju fler Trade Talks på gång. Den 16 december ska vi prata om Finland när Norrbottens handelskammare står som värdar. På schemat finns också Saudi i februari och det seminariet arrangeras av Handelskammaren Mittsverige. Så håll utkik och anmäl dig hos din regionala handelskammare. Mycket spännande på gång alltså, men nu fullt fokus på USA och den amerikanska marknaden. Vi vill också uppmana alla er som är med oss digitalt att ställa frågor i chatten och gör det gärna under tiden så kommer vi se till att mellan varje talare lyfta era funderingar och se till att ni får så bra svar som möjligt. Så var inte blyga utan börja chatta med oss per omgående. Tack! Yes! Och med det så har jag den stora äran att få presentera dagens första talare. Jag säger hej och välkommen till Anna Troneholst, vd för Svensk-amerikanska handelskammaren i New York. Hej!
Hej! Kul att se er. Verkligen. Detsamma. Scenen är din. Tack snälla. Emma, vi började ju prata om att göra det här för i somras tror jag. Så att, jättekul att det nu blir av. Och jag vill också tacka alla kollegorna här som är del av Team Sweden. Vilket är ett samarbete som vi har här i New York. Tillsammans då med generalkonsulatet som är den drivkraften bakom det. Och Business Sweden och vi då på konsulatet eller på kammaren. Och vi bara berätta lite kort först om vilka vi är. Vi är då Svensk-amerikanska handelskammaren, Swedish American Chamber of Commerce här i New York. Vi har funnits sedan 1906. Vi var den första svenska handelskammaren utanför Sverige och den första internationella handelskammaren i USA. Så ett långt gående samarbete runt då handelsfrågor och i syfte att gynna svenska företag och svensk näringsliv i USA. Och som sagt, USA är Sveriges viktigaste handelspartner tillsammans med EU-länderna och så. Och i detta land så ses Sverige väldigt positivt. Den svenska bilden känner vi är en väldigt positiv i att svenska företag ses som solida, innovationsdrivna, duktiga och har ju gått ut i världen som storföretag under många, många år då. Och började sedan länge då, 1906, med ett partnerskap med handelskammaren här då som grundades till det syftet. Och har hållit sig kvar i mångt och mycket. Så att vi representerar över 300 medlemsföretag. Jag brukar kalla det för ett stickprov av de stora hushållsnamnen i svensk industri. Men sen har vi då även lagt om lite här för ungefär 5 år sedan. Här är ett litet insyn på vilka våra medlemmar är. Men vi bestämde för ungefär 5 år sedan att vi skulle börja satsa på att vara ett stödorgan för innovationsdrivna entreprenörer och startupbolag. Och såg ett behov för en plattform där vi kunde agera som en landningsbana och en startbana samtidigt för duktiga svenska entreprenörer som vill in på den amerikanska banan. Och då etablerade vi det här som heter Gateway, och det är där jag sitter just nu. Vi sitter på 29:e våningen i Midtown Manhattan. Och vi har då ett öppet kontorslandskap på ungefär 2000 kvadratmeter med 20 studio offices, ungefär 40 stycken desks, flera styrelserum och konferensrum. Vi har ett barterutbyte med flera techbolag, så att vi har högteknologisk virtuell konferensutrustning här i våra rum. Vi har ett event- och kaféutrymme och driver då en massa networkingprogram här, men är då hem till ungefär 20-25 bolag som tar sig in på den amerikanska marknaden just nu och sitter här i ett WeWork-liknande landskap, men är då riktat mot att vara stöd till svenska entreprenörer då som ska in på banan. Här är ett litet stickprov på vilka de är. Och det är både roligt, spännande och givande att följa och hjälpa dem med den här utvecklingen. Och det är det vi sysslar med mest. Och då jobbar som sagt i nära samband med våra Team Sweden-kollegor på konsulatet och Team Sweden. Och syftet med det här är ju bland annat att hjälpa er alla att förstå att vi finns här för er och vi finns här som ett stödorgan på alla sätt och vis och kan hjälpa er med den informationen och kontakterna och om det är marknadsanalyser och så vidare, vilket är ju då Business Swedens stora styrka är just det. Och sen är vi här för att
erbjuda lokal och nätverkningsverktyg och så vidare. Jag tänkte visa en liten video på hur vi ser ut här. Så att om ni tittar nu så får ni se lite hur det ser ut hos oss. Fick ni en liten smakprov på hur det ser ut här. Och det är som sagt flera små företag som håller på att växa här på amerikanska marknaden som tar plats hos oss här. Och då erbjuder vi lite olika tjänster här. Framförallt det som kan vara av intresse för er är våra accelerationsprogram. Och då gör vi både digitala och här på plats där vi gör en djupdykning helt enkelt i det som behövs att veta om det handlar om regelverk, om det handlar om juridik, om det handlar om immigration och arbetstillstånd, etableringsfrågor, skattefrågor, bemanningsfrågor och så vidare. Och då kan vi samla en grupp genom till exempel er handelskammare och driva ett sådant accelerationsprogram för era bolag som jobbar genom er. Och ger då en djupdykning som sagt in i vad man bör veta och verktygen man behöver för att ta sig in på den amerikanska marknaden så effektivt som möjligt. Men här ser ni lite grann också vad vi gör annars. Vi kan hjälpa till med pitchträning. Vi kan hjälpa till med skräddarsydd B2B matchmaking om det är bolag ni vill träffa. Eller vi kan hjälpa er att kanske få lite uppslag om att ni borde träffa. Hjälpa er med lite interkulturell coaching. Det går inte riktigt alltid till på samma sätt här som det gör i Sverige och det kan vara bra att ha lite tips om det. Kommunikation, marknadsföring, företagsbesök, ja, så vidare. Jag läser inte hela listan, den kan ni läsa själva där. Och då har vi bara lite exempel på tidigare partners och nuvarande som vi jobbar med i den här modellen. Vi har gjort flera sådana här accelerationsprogram mot Energimyndigheten och deras portföljbolag, SEB Greenhouse. Vi gjorde ett stort med Västsvenska handelskammaren för några år sedan. Jag vet inte om det är några som är med idag därifrån, men vi gjorde en jätterolig utställning här under ett par veckor hos oss i New York med flera av företagen och deras produkter. Invest in Skåne, Almi och så vidare. Och det är någonting som vi känner är både roligt och behjälpligt och pratar jättegärna med någon både individuellt eller som grupp med att lyfta ett sådant program mot er. Det är väl i princip vilka vi är. Och kan vi bara lite snabba kommentarer om att den amerikanska marknaden har ju covid har ju slagit hårt här. Ni kommer höra mer om det sen. Men att vi känner i New York och i övrigt att vi håller på att hämta oss och stort intresse att ta sig in här nu och igen och resa. Man fick ju inte resa in här tills för något år sedan, men nu är ju allt det där lyft och som sagt, vi ser ett stort och robust intresse av att ta sig in på den amerikanska marknaden och då finns vi här för att hjälpa till med det.
Nu driver vi någonting som heter Innovate Nordics, som är en pitch- och investerarkonferens. Den gör vi tillsammans med våra kollegor på konsulatet. Och då jobbar vi också med Deloitte och EY och några av våra medlemsföretag. Och de nominerar, i år är det 8 stycken spännande greentechbolag. Och de pitchar då och kommer hit till New York och tävlar om vårt Green Award. Och då får de sitta här, de som vinner, i ett år. Och den finalen går av stapeln här på onsdag. Och den kan ni gärna följa. Och det gör vi årligen. Och kommer att göra en sån då inför hösten igen nästa år. Så att om det är någon som är intresserad att vara med på det så är det bara att höra av sig. Men det är kort om oss här på SACNI i New York. Tack snälla Anna. Det är lugnt i chatten så långt, eller hur? Jajamän. Maria, du hade någon fråga, eller hur? Ja, men jag funderade lite på, det var ju många saker på den listan som du räknade upp där, Anna, på saker som ni kan hjälpa till med. Men vad skulle du säga, liksom, det kanske är tråkigt att prata om hinder, men vad är liksom största hindret, eller vad brukar vara liksom största svårigheten för svenska företag som vill in på den amerikanska marknaden som ni kan hjälpa till med? Ja, för det första så tänker man ofta innan man har försökt att den amerikanska marknaden är en marknad, och det är den ju inte. Den är ju väldigt, väldigt stor. Mycket, mycket mångfald. Är olika regler och regelverk från stat till stat. Och olika förutsättningar. Också olika stater som erbjuder. Allt ifrån skatteförmåner och så vidare. Beroende på vad man kommer med och typ av bolag och så vidare. Så att det är lite av en... Det är ett pussel att sätta ihop en förståelsen för vad som krävs här och hur man bäst ska ta sig in. Och det är väl det. Och igen, med verkligen Team Sweden-approachen tycker jag är väldigt viktig att understryka här. Därför beroende på vad man är för bolag och vad man har för behov så kan en omfattande marknadsanalys vara aktuell. I andra fall så vet man ganska tydligt vad man ska och kanske kommer in på lite mer begränsad nivå och så vidare. Och sen är ju regelverket här är ganska komplicerat och igen kan bero lite grann från stat till stat och hur den lagstiftningen från den ena staten till den andra ser ut. Så att det är mycket att förstå och det legala också. Jag hör alltid det här, men kommer jag bli stämd? Kommer vi bli stämda? För det är ju ryktet som USA har att här stämmer ju folk varandra höger och vänster, och det gör de. Det är ingen tvekan om den saken. Och det ska man nästan förvänta sig. Det sagt så är ju hela det legala och juridiska är ju väldigt tätt här också i att man kan skydda sig. Men det är viktigt att man förstår det. Att man har försäkringar på plats och att man har det skyddsnätet på plats. Och det är någonting som vi alltid uppmanar våra medlemmar och kunder att se till att ha det på plats innan ni sätter igång. Så mitt största råd är alltid att ta till informationen och sätta allting på plats innan man tar sig hit och etablerar sig. Därför man kan ofta gå fel och det kan också kosta väldigt mycket att gå fel. Och det skulle jag nog säga är den största styrkan och tjänsten som vi kan erbjuda genom Team Sweden är att vi ser till att förhindra det och att ge dem råden och verktygen och leda rätt så att man undviker de snedstegen och de kostnaderna. Bra råd, verkligen. Kanon. Någon fråga? Nej, då tycker jag att vi passar bollen vidare till Camilla Melander, generalkonsul på generalkonsulatet också i New York. Hej Camilla! Måste stå
Mikrofonen där, Camilla, är den på? Sorry. Jättekul att få vara med här. Jag sätter på mig min gamla hatt som chef för handelsfrämjandet på Utrikesdepartementet som jag var fram tills jag tillträdde här. Och jag måste verkligen säga vilket bra initiativ det här är. För det som vi jobbade med mycket och som vi fortsätter att jobba med, det är ju att vi vill få ut företag i export. Och det är ju faktiskt bara 10% av alla svenska företag som exporterar. 90% gör inte det. Och det finns ju fantastiska möjligheter, också utmaningar, men fantastiska möjligheter på den amerikanska marknaden. Och svenska företag är ju väl etablerade på den här marknaden. Jag tror Björn kommer säkert komma in på det lite senare. Men vi skapar väldigt mycket arbetstillfällen här i landet och vi är en stor investerare. Så att Sverige, we punch above our weight kan jag säga. Här på konsulatet, precis som Anna sa, så jobbar vi ju som Team Sweden tillsammans med SAC New York och Business Sweden. Också förstås med ambassaden Washington. Och det ger oss en styrka. Vi samlar våra resurser och försöker hjälpa er företag som kommer ut i fält gemensamt. Och jag kan säga att det är väldigt många av de svenska handelskamrarna som är väldigt aktiva. Västsvenska handelskammaren har jag träffat 2 gånger sedan jag tillträdde här. Jag hade ett telefonmöte med Stockholms handelskammare här tidigare i veckan som tror jag är på väg hit i vår. Och ni är ju den här viktiga länken för att hjälpa företagen att, så att säga, våga ta steget. Här på konsulatet så jobbar vi med handelsfrämjande. Och då är vi inriktade på 3 områden främst kan jag säga. Och det är tech och digitalisering. Vi hade just ett fantastiskt event förra veckan, Bridging the Digital Divide, där vi tittar på dels vad de svenska företagen kan bidra med här. Ericsson bygger ju ut 5G-infrastrukturen i det här landet, har en stor andel av den utbyggnaden. Men det finns faktiskt också folk som inte är uppkopplade, till och med på Manhattan så är det 14, eller till och med i New York ska jag säga, det är 14% av befolkningen som inte har tillgång till internetuppkoppling. Så det finns mer att göra. Vi jobbar mycket med life science och Sahlgrenska Science Park var precis i New York. Och de ställer lite samma frågor som ni, vad är utmaningarna kring om man vill komma in på den amerikanska marknaden, det som Anna precis svarade så utmärkt på. Vi hade Lunds universitet hos oss förra veckan med ett antal forskare inom cancerforskning. Vi jobbar också med den gröna omställningen och här kommer säkert Björn berätta mer om det också. Ett initiativ som har tagits som heter Green Transition Initiative. Jag säger inte mer där utan jag överlämnar det till Björn och berätta mer om det. Men vi tittar väldigt mycket på möjligheterna för svenska företag när det gäller den gröna omställningen. Och där har ju Sverige kommit så mycket längre än vad man har gjort här i USA. Så att inom e-mobilitet, laddningsinfrastruktur, offshore wind, inom grön omställning, på energieffektivisering av byggnader. Alltså vi har kommit så långt i Sverige och vi har så mycket att bidra med. Så här finns det fantastiska möjligheter. Vi jobbar också väldigt mycket med innovation och det är jätteroligt att få göra Innovate Nordics i samarbete med SAC New York. SAC New York gör ju det stora arbetet, men nästa vecka så ser jag fram emot att få lyssna på de här företagen som ska pitcha. Och en av mina kollegor kommer sitta med i juryn och det är företag som då vinner får ju sitta på Gateway i New York. Vi jobbar som sagt som Team Sweden och jag tycker att vi har ett fantastiskt ekosystem i New York med Gateway som den här landningsplattformen för företag, med Business Sweden som kan bidra med allt från att hitta, göra marknadsanalyser till att hitta affärspartners. Vi på konsulatet som har kontakterna inåt staden, staten. Och här på konsulatet så täcker vi inte bara New York utan det är 9 delstater där vi kan hjälpa till i det nordöstra hörnet. Det är New England och New York, New Jersey och Pennsylvania. Och sen har vi också på plats i New York alla de stora svenska bankerna. Så att det finns ett fantastiskt fint ekosystem att jacka in i om man är intresserad av att komma in på marknaden här.
Sen ska jag nämna också att förutom att vi jobbar med handelsfrämjande så jobbar vi också extremt mycket med kulturfrämjande. Och det är så tacksamt att sitta här i New York för att alla kommer hit. Igår var jag och lyssnade på Ann-Sofie von Otter på Carnegie Hall. Nästa vecka ska jag ha en mottagning för Max Martin, som ni säkert alla känner till. Stor musikproducent. Han kommer sätta upp en musikal på Broadway som kommer heta Anne Juliet. För bara några veckor sedan så var Ruben Östlund här med sin film Triangle of Sadness på New York International Film Festival. Det är verkligen roligt att det är så många som hittar hit nu. Som Anna sa så var det ju lite trögt också faktiskt förra hösten efter pandemin. Och det var först när de släppte inreserestriktionerna som vi började se att resandet ökade i omfattning. Och nu känns det som att hela Sverige har vaknat upp och alla är på väg hit. New York är en fantastisk plats att befinna sig på. Många av de stora svenska företagen är här, men också många av de mindre företagen. Och det är de som vi hittar på bland annat Gateway. Men vi har även andra företag som med hjälp av Business Sweden har kunnat etablera sig här. Vi har ett företag som heter Bontouch, Pontus Axelsson, vars företag gör i princip alla appar som vi använder dagligen. Allt från SJs app till Klarnas app till jag tror att han nämnde 4-5 appar som alla i rummet när jag träffade Pontus för ett tag sedan när vi hade Handelsbanken här kunde skriva under att de hade i, så att säga, nedladdare på sina telefoner. Och det går väldigt bra för dem. Det här är en stor marknad, det är en viktig marknad. Så som utvecklingen ser ut i världen så blir det en allt viktigare marknad. Och vi ser mycket av så här friendshoring nu som gör att företag kanske tittar lite mindre österut och lite mer västerut. Men jag tror att jag stannar där för att jag tänker att du, Björn, kommer ju fylla i med perspektivet från Washington. Och så tar jag gärna någon fråga eller så om det är någon som har. Och sen måste jag förvarna att jag är tvungen att gå 9:15 för att jag har ett annat möte. Så tro inte att jag lämnar av något annat skäl. Jag vill bara ha det sagt. Precis, Camilla. Tack snälla. Och det är bra att du säger att du kommer att lämna lite tidigare. Det visste vi om. Så att passa på att ställa era frågor här innan Camilla smiter. Men jag har faktiskt fått en fråga i chatten. Det handlar lite om handelsavtal mellan EU och USA och vilka agreements som råder just nu mellan just EU och USA. För Sverige har ju inga egna handelsavtal på det sättet, utan det är ju EU-standard som gäller. Precis, det är EU. Men den frågan vill jag verkligen lämna över till Björn som ju är experten på våra handelsavtal. Så jag känner att jag, inte för att jag vill ducka på något sätt, men jag känner att det är verkligen Björns fråga. Jag vill släppa in Björn. Ja, jag kan hoppa in kort här. Jag ska komma tillbaka. Jag håller en liten kort presentation, så kan jag fånga upp det i samband med det och prata lite om hur det ser ut med handelsavtal mellan EU och USA just nu. Jag återkommer alldeles, om ni hänger kvar några minuter och lyssnar på Aptin först som säkert har mycket intressant att säga också, så ska jag komma tillbaka efter det. Precis, tack snälla Björn. Har vi fler frågor så långt? Inte än så länge i chatten. Har du någon mer fråga, Maria? Ja, och nu med risk för att du bollar över till Björn igen då, Camilla, men det här med grön omställning och så är ju som sagt bara verkligen top of mind i Sverige, och vad man förstår så är det inte riktigt lika. Man har inte kommit lika långt i USA i alla fall. Kan det till och med vara så att det är lite kontroversiellt att prata liksom för mycket om det här med omställning och klimathot och liknande? Nu är New York en demokratisk stat, men i alla fall, du förstår min fråga. Jag förstår din fråga. Nej, men det är väldigt lätt att prata om det här i New York, och New York stad går ju för åtminstone vad det gäller lagstiftning. Däremot så är det ju långt från lagstiftning till implementering, men de har ju nu till exempel tillåtit New York stad att bygga byggnader upp till 8 våningar höga med mass timber. Så vi hade precis White Architecture här förra veckan som träffade amerikanska arkitekter för att
berätta hur de byggde Sara kulturhus som ju är 20 våningar högt. Och de har infört en väldigt strikt lagstiftning vad gäller modeindustrin. Där man så att säga, vill få producenterna att tänka mycket mer klimatsmart. Men alltså den här stan, alltså det här 70% av alla utsläpp kommer från byggnaderna här. Byggnaderna är byggda av stål och betong och alla husen värms och kyls med gas och olja. Så att när svenska företag kommer hit som sysslar med luftvärmepumpar, med bergvärme och så de ser ju enorma möjligheter. Men trots att staden verkligen vill och har en stark ambition att gå vidare så skulle jag säga att det finns många personer som är bromsklossar. Det finns inte samma sense of urgency och Anna och Abtin och Björn får fylla i. Men jag känner att jag menar, här har man inga problem att låta bilen stå på tomgång i 5-10 minuter medan man väntar på att hämta upp barnen från skolan. Man använder enormt mycket plast. Själva recyclingsystemet är dåligt utbyggt och jag tror att det är få som verkligen tänker att de måste ställa om från så att säga olja och gas, för det är fortfarande billigare här än vad det är i Europa och det gör att när det inte kostar i plånboken så ser man inte heller behovet. Men Anna och Björn och Abdin, ni får fylla i, men det är, så känner jag ganska starkt. Jag skulle nog hålla med om det, att svenska folket är mycket mer medvetet och känner ett eget ansvar när det kommer till att ställa om och sina egna praxis än vad gemene man i USA gör. Det sagt så har detta land råkat ut för väldigt mycket klimatpåverkade väderkatastrofer. Allt ifrån de stora bränderna ute på västkusten till orkaner och så vidare. Och det kryper in i medvetandet hos amerikaner idag att det här är på riktigt. Och det har ju tagit mycket, mycket längre än vad det har gjort för svenskar. Men man känner ändå en påtaglig förändring i medvetenhet, tycker jag, bland det amerikanska folket. Och genom det ekonomiska också. Och jag vet att Björn, du kommer förmodligen prata om det här, men till exempel det Inflation Reduction Act som handlade ju om att motverka klimatpåverkan. Och det är ju det största sådant paket som har tillträtt i amerikansk historia. Så att det sker ändå en hel del. Det går mycket långsammare än vad det har gjort på andra ställen, men det sker ändå en hel del just nu och ger mycket möjligheter för svensk innovation här. Positivt, då tar vi med oss det med affärsmöjligheter för svenska företag som gör gott dessutom. Mm. Verkligen. Och jag tänker så här, att vi kanske ska lägga ordet vidare till Abtin. Vi tackar Camilla så mycket också, va? För du måste skynda vidare vad vi har förstått. Precis, tack snälla Camilla. Och Abtin Salashol från Business Sweden. Även på plats i New York. Hej! Ja, jättekul att träffa alla. Och det känns som ett perfekt läge att prata om eftersom att vi precis berörde just Inflation Reduction Act som jag tänkte är det som jag ska lägga min tid på framför allt. Och det är väl klimat- och energidelen av det som jag vill prata om, för att det är mycket det vi jobbar med också från Business Swedens håll. Så sättet som jag tänker att jag strukturerar det är att jag börjar med att prata lite bakgrunden till den här typen av lagstiftning, varför den kommit till. Och där kommer jag hålla det kort och överlämna det mesta till Björn. Och sen så tänker jag att jag pratar lite om vad det faktiskt innehåller och slutligen hur det påverkar svenska bolag. Och vi jobbar aktivt med att utveckla det här materialet och förstå lagstiftningen bättre. Det finns fortfarande väldigt mycket osäkerheter runt det. Så om det är något mer som ni intresserar er av om det här efteråt så får ni gärna höra av er bara. Så jag tänker att jag delar min skärm här. Där. Och innan vi hoppar in i det, bara jättekort om oss som ni inte känner till Business Sweden. I Nordamerika så har vi 6 kontor, vi har ungefär 60 konsulter och täcker 7 olika typer av industriområden. Och vi har lite allt möjligt, men som har berörts tidigare så handlar det ofta om
tillväxtanalys och bolag som vill expandera här i USA, och vi hjälper dem med det. Men vi hjälper också till med att identifiera partners och har även i Chicago en del backoffice-tjänster som hjälper till med bolagsregistrering och bokföring och så vidare. Men för att sätta IRA, då, Inflation Reduction Act, i ett bredare kontext så kan man prata lite om Biden-administrationens mål och agenda under de här åren som har varit. Och det vi ser är väl framförallt två teman som också genomsyrar IRA. Det handlar dels om en mer aktiv industripolitik där man försöker främja amerikansk företagande och amerikansk tillverkning, men också då en mer ambitiös syn på klimatomställningen och att göra en grön omställning. Och det är viktigt att förstå att båda de här temana påverkar hur IRA har utformats och att det skapar både möjligheter och risker för svenska bolag. USA är som allmänt känt en väldigt viktig, ett viktigt utsläppsland. Och administrationen här i USA, Vita huset, har satt väldigt ambitiösa mål för att tackla det här. Men man är inte on track att möta de målen. IRA tar USA närmare det här 2030-målet som var att halvera utsläppen från 2005-nivåer. Men man är fortfarande lite short, helt enkelt. Och det är väl talande för vilken enorm omställning som kommer krävas. Det här är ändå ett historiskt avtal och en historisk satsning, och ändå så är man inte helt on track, men det tar den närmare. Och en övergripande bild då av IRA, man har rest en hel del pengar på olika sätt, och en stor del av det här går till energi- och klimatsatsningar, en del går till sjukvårdsreform och en stor del går till att minska statens finansiella underskott, och det är egentligen därifrån namnet IRA kommer. Men det jag kommer fokusera på här är just energi- och klimatkomponenten av det här. Och det man kan säga om energi- och klimatkomponenten är att det finns två huvudsakliga delar till den. Det handlar dels om omfattande skattelättnader både för konsumenter och producenter av olika typer av gröna lösningar för att minska den gröna premien egentligen mot smutsiga fossila lösningar. Och det handlar även om direkta investeringar i form av grants och lån. Och det jag vill lyfta här är egentligen att det finns två starka teman i hur de här investeringarna delas ut och vad de har för fokus. Och det handlar dels om energisäkerhet och lokal tillverkning, och det handlar dels om att stötta utsatta områden eller glesbygdsområden som drabbas av klimatomställningen i högre utsträckning än vad andra delar av samhället kanske gör. Och en stor del av finansieringen som man kan tillgå är betingad på att man kopplar sin verksamhet till de här två målen, även om det inte påverkar alla typer av finansiering. Och de här två temana genomsyrar också skattelättnaderna. Det finns en bonusstruktur där man kan få större skattekrediter genom att uppfylla olika lokala tillverkningskrav eller göra satsningar mot vissa typer av områden. Och jag kommer inte gå in i detalj kring hur de här pengarna allokeras. Jag vill bara ge den övergripande bilden att de här direktinvesteringarna går till olika typer av departement som har olika program med fokus på olika typer av problem. Om det handlar om elektrifiering av hem eller om det handlar om att demonstrera nya typer av energigenereringslösningar eller om det handlar om livestock, methane reduction. Det är väldigt, väldigt brett och slår ut över många olika typer av områden. Och vad gäller skattelättnaderna är det samma sak, att man har egentligen sex huvudsakliga program här med olika teknikområden som man fokuserar på att minska kostnaderna för. Om vi hoppar vidare till påverkan på svenska bolag, så har vi på Business Sweden egentligen tittat på fem huvudsakliga områden där vi ser Sverige som en stark cleantech-exportör. Och det är de fem som är här till vänster. Och det vi försöker göra då är att titta på vad vi ser för möjligheter kopplat till IRA och vad vi ser för risker. Och i korthet kan man säga att det finns väldigt, väldigt stora möjligheter för alla de här områdena egentligen. Det handlar om att minska den gröna premien så att marknaden för de här gröna lösningarna kommer expandera på alla de här områdena. Men för vissa av dem så finns det också större risker, och framförallt så handlar det om risker, eller den största risken som vi ser egentligen, batterivärdekedjan i synnerhet kopplad till konsumentelfordon eller konsumentelbilar, där det finns ganska starka krav på
lokal tillverkning, både när det kommer till mineralextrahering och processering, men också till själva batteritillverkningen och ihopsättningen. Och jag kommer gå in lite mer detalj kring det. Men i största allmänhet kan man också säga att eftersom att det finns så starka stöd för att investera i USA, det kommer minska capex-kostnader, men det finns också stöd för att minska tillverkningskostnaderna, vilket reducerar OPEX-kostnader. Det här kommer också göra att konkurrensen mot lokala amerikanska spelare såklart blir högre i många av de här fallen. Jag kan gå in mer i detalj på det här om det är någon som har enskilda frågor senare, men också som sagt öppen till att prata om det om ni vill ta ett separat möte kring det här. Men om vi fördjupar oss lite just kring batterivärdekedjan så kan man säga då att det här största kravet, och jag tror att Björn också kommer beröra det här, ska gå inte in i superdetalj, men det handlar om att för att tillgå den här konsument EV tax crediten på $7,500 så behöver man från och med 2023 uppfylla vissa krav när det kommer till mineralextrahering för batterier och även för själva batteritillverkningen. Och de här kraven rampas upp väldigt fort och andelen av värdet som måste komma från antingen USA eller ett FTA-land eller Nordamerika kommer bli högt redan från 2023 och kommer sedan över de kommande åren ökas väldigt, väldigt snabbt. Och det här har ju inte varit helt okontroversiellt som jag tror Björn kommer gå in på mer. Från EU-håll, från japanskt håll, från sydkoreanskt håll där man har en stark bilexport så har man ju ifrågasatt det här och som jag förstår det så pågår också diskussioner där EU kanske kommer exkluderas från de här kraven. Och det är också talande för att många av de här delarna i IRA, det är inte helt satt än hur det faktiskt kommer landa. Men det jag vill trycka på är att oavsett hur det landar så gör man i USA en enorm satsning just på att lokalisera batterivärdekedjan. Och bara för någon vecka sedan här nu så kom man ut med ungefär 3 miljarder dollar i nya investeringar till amerikanska bolag som sysslar just med batteritillverkning och mineralutvinning. Och det jag tänker att jag slutar på här är väl egentligen våran samlade bedömning av IRA. Och vi har kollat på de här områdena då i mer detalj, de olika områdena. Och det man kan säga är att det här påverkar alla svenska bolag, men hur det påverkar svenska bolag och om möjligheterna väger tyngre än riskerna, det beror på vilken industri du befinner dig i och vilken typ av tillverkningsavtryck som du har i USA redan idag. Och man kan väl se tre olika scenarier här för ett bolag som också gör att man behöver ställa olika frågor till sig själv för att kunna växa i USA. Och först och främst då ifall man är ett svenskt bolag, har stark närvaro i USA redan när det kommer till lokal tillverkning och har ett starkt grönt erbjudande. Ja, men då handlar det framförallt om att det finns väldigt stora möjligheter att fånga och hur man bäst fångar de möjligheterna, att sätta en strategi för det. Om det är så att man inte har så särskilt stark lokal tillverkning och dessutom verkar i en industri som då är en högriskindustri utifrån den här lagstiftningen, till exempel om man är en batteritillverkare, men då handlar det om riskmitigering och att förstå vilka typer av svar man kanske, vilka typer av justeringar man behöver göra till sin strategi för att minska de här riskerna. Och slutligen då, om man inte har en särskilt stark lokal närvaro, men man också verkar i en industri som inte påverkas av det här jättemycket idag, men då handlar det fortfarande om att förstå den här osäkerheten framåt och att hålla koll på hur lagstiftning förändras och hur ens kunder kommer reagera på den här policytrenden som är en mer aktiv industripolitik och ett mer aktivt främjande för att få tillverkning till USA. Så det är olika frågor som man behöver ställa sig själv och det beror egentligen på vilken industri man verkar i. Jag tänker att jag kan stanna där och ta några frågor om det finns frågor och annars så lämnar jag tillbaka ordet. Tack snälla, Tim. Det är lugnt i chatten så långt. Men passa på att ställa era frågor. Men Maria, det är något att klura på, va? Antingen så är folk lite blyga eller så svarar ni på alla frågor liksom, utan att man behöver ställa dem. Så kan det också vara. Men jag tänkte lite på, är det några särskilda branscher eller typer av företag som ni ser är liksom extra intresserade som vänder sig till er just för att vilja etablera sig i USA? Det är faktiskt väldigt roligt. Jag skulle säga att det är väldigt brett och den typen av bolag som jag har fått exponering mot under min tid här inom energiområdet eller cleantech sträcker sig över flera av de här sektorerna. Så att jag skulle inte säga att det är någon
något särskilt område som sticker ut, utan det är verkligen allt från bolag som sysslar med energieffektivitet i byggnader till e-mobility, till solceller, biobränslen, grid. Så att det är väldigt, väldigt brett det vi sysslar med. Mm. Bra. Härligt. Och det var ju en bra marknad också, hörde vi ju tidigare, för svenska bolag där vi har hög kunskap också. Så är det. Stor potential. Yes. Men inga fler frågor i chatten så långt. Jo, där kanske. Eller? Ja, vi har en fråga. Ser du vad det står? Nu ska vi se här. Angående batteritillverkning som EV-tillverkare. Är det då mer fördelaktigt att sourca batterier från USA och montera ihop det sista där? Det är ju möjligt att det blir så då. Det återstår väl att se exakt hur det kommer att spela ut sig, men det är sannolikt att det kan vara så att man flyttar då delar av sin värdekedja till USA och har lokala leverantörer istället. Det jag ska tillägga där är att de här kraven som de ser ut idag gäller bara konsumentelbilar. Så att en producent som gör det som är Xroar gör till exempel, som är en annan typ av fordon eller som handlar om kommersiella applikationer, gäller det här inte för just nu. Men det är frågan om vem ens kund är och hur de resonerar kring det här. Om det är så att en del av ens portfölj drabbas av den här typen av regler, ja, men då kanske man flyttar över hela sin värdekedja till USA ändå, för att det är fördelaktigt om man inte vill ha två olika värdekedjor för olika typer av kunder. Men det gäller inte alla elfordon idag, utan det är en viss kategori av dem. Tack så mycket. Tack. Tumma upp på det svaret. Verkligen. Jag tänker så här att vi ska få släppa in Björn Arvidsson, ministerråd och chef för enheten för handels- och ekonomiska frågor hos Sveriges ambassad i Washington DC. Hej Björn! Välkommen tillbaka till samtalet. Ja, bra. Precis. Jag har fått lite passningar här, så att jag ska försöka fånga upp det i den lilla korta presentation som jag håller. Väldigt roligt att vara med här. Jag har då varit på ambassaden i Washington ungefär i 5 år. Och dessförinnan så var jag chef för handelsfrågorna på vår EU-representation i Bryssel. Så att jag har jobbat ganska länge med transatlantiska handelsfrågor. Kan komma tillbaka till det också. Det har sett lite olika ut beroende på vilken administration vi har haft i USA och så. På ambassaden i Washington i alla fall så har vi är ungefär 50 personer. Och jag skulle säga att handels- och investeringsfrågorna mellan i USA och EU och Sverige är en av våra absolut viktigaste frågor som vi har på ambassaden. Vi har jobbat väldigt mycket med säkerhetspolitik och NATO sista tiden, men det är klart att handel och ekonomi är någonting som är supercentralt för oss. Och på min enhet då, som nämndes här, vi jobbar ju då med handel, ekonomi, näringslivsfrämjande, men det är också, vi har även klimat, energi, infrastruktur och transport, så att det är ganska mycket synergi mellan de här olika ekonomiska områdena som vi arbetar med. Och att handelspolitiken är så central för oss på ambassaden, det har såklart att göra med att USA är en så viktig marknad för Sverige. Det har ju nämnts här flera gånger, Anna var inne på det och Camilla och Abtin har tagit exempel här också. Handelsmässigt så är USA normalt topp 3 bland våra exportmarknader. Men det som gör USA ännu viktigare för Sverige är att vi har så enormt stora investeringar, svenska företag på den amerikanska marknaden. Det finns ju den här topplistor på någonting och vi passar ju på att lyfta fram det ibland. Va? Men bara så att ni känner till så är Sverige en större investerare i USA än vad stora länder som Kina eller Brasilien eller till och med Mexiko gäller utländska direktinvesteringar. Så är vi högre upp på listan. Liksom. Vi är topp 15, nästan topp 10 på den här listan över största investerare i USA. Och vi understöder väldigt mycket jobb, det nämndes här tidigare av Anna tror jag. Så det är 360 000 jobb ungefär som vi beräknar är liksom understött. Framförallt av de här svenska investeringarna i USA, delvis också av amerikansk export till Sverige. De här bolagen som vi jobbar med, och det har nämnts här också, och jag tror inte minst Business Sweden, men även såklart SAC i New York och andra som jobbar med svenska företag. Ni jobbar ju konkret med de utmaningar som företagen stöter på. Vi jobbar en del med federala regelverken här i Washington. Det är ju så att de kan liksom skapa problem ibland för företagen.
Men vi jobbar ju också väldigt mycket på delstatsnivå, alltså med guvernörer och lokala beslutsfattare och sådär, när det händer saker. Och New York är ett bra exempel där vi har ett väldigt välfungerande Team Sweden. Det har nämnts flera gånger det här om Team Sweden i USA, men jag vill slå ett slag igen. Att vi jobbar väldigt nära mellan ambassaden och generalkonsulatet i New York. De andra svenska konsulaten som finns runt om i landet, såklart svenska amerikanska handelskammare där sagt New York kanske är den största och dominerande, men vi har även många andra handelskammare som jobbar runt om i landet med de här frågorna. Och svenska myndigheter också, vi har Vinnova och vi har Energimyndigheten och vi har andra som är aktiva. Vad gäller främjande och sådär, jag tror att jag lämnar det lite hur vi jobbar på ambassaden, för det är ganska likt ändå det som Camilla beskrev i New York. Vi jobbar mycket med grön omställning, jag kommer till det också, det här Inflation Reduction Act. Men det jag tänkte göra är att ge en snabb kort överblick över amerikansk handelspolitik idag, för det var ju även en fråga om det tidigare. Jag jobbade i Washington under nästan hela Trumps tid som president, och därför vill jag börja med att säga ändå att generellt så är de handelspolitiska relationerna mellan EU och USA och även mellan omvärlden och USA bättre än det var tidigare. Alltså då hade vi mycket mer oförutsägbarhet i politiken från amerikansk sida. Och flera av de här handelskonflikterna som fanns, de har också trappats ner ganska mycket. Och för amerikansk sida, anledningen till att man vill jobba med andra länder, det handlar väldigt mycket om att man vill möta konkurrens från Kina. Det är det som är liksom utgångspunkten från USA. Jag kommer tillbaka till det alldeles strax också. Men om vi börjar med EU då, så det är ingen tvekan då att vi har bättre relationer. Vi hade en del väldigt stora tvister mellan EU och USA tidigare. Flera av er säkert känner till då att det rörde bland annat flygplanssubventioner, alltså Airbus, Boeing, de här stora företagen vi har. Där EU, både USA och EU, bröt mot regelverk, och som följd av det då så införde vi tullar mot varandra. Så det var liksom under en period ganska eskalerande tullkonflikt mellan EU och USA, där man då slog mot produkter då som skulle, andra produkter, inte på flygplan utan på andra delar av ekonomin. Men det där har vi liksom lyckats parkera nu med den här administrationen, så det finns i alla fall en tillfällig lösning för den här konflikten. Och likaså så hade vi ett stort problem ett tag med att USA då införde tullar på stål och aluminium mot olika länder, inklusive EU. Och det där har vi också lyckats liksom parkera med den här administrationen. Det pågår nu liksom diskussioner om hur vi kan liksom nå ett ramverk för handeln med de här produkterna. Så det är inte så att det är helt borta, men i alla fall de här tullarna som vi hade ett tag är då i alla fall, EU möter inte dem just nu. Sen så har vi ännu mer positiv agenda, och det är då att vi har skapat något som kallas Trade and Technology Council, alltså Handels- och teknikrådet mellan EU och USA. Och det är då det är en samarbetsplattform kan man säga med ungefär 10 arbetsgrupper som då diskuterar olika centrala frågor vad gäller handel och teknik. Det är allt från standarder till grön omställning, till telekom, AI, traditionell handelspolitik. Och än så länge skulle jag säga att det kanske handlar mer om process. Va? Vi har haft då på högsta nivå, då hög nivå med amerikanska då ministrar, utrikesminister Blinken och näringsminister Raimondo, och handelsrepresentanten Tai har då träffat europeiska motparters i den här konstellationen. Ett par tillfällen, de har varit i Pittsburgh och de var i Paris tidigare i år, och nu har vi ett möte i Washington i december. Så att hittills ganska mycket process, men nu försöker man komma liksom till lite mer konkreta leveranser från den processen. Och från svensk sida så är det intressant också, eftersom vi går in i rollen som EU-ordförande nästa termin. Så att då hoppas vi att vi ska ha nästa sån här handels- och teknikrådsmöte på hög nivå i Sverige under det svenska ordförandeskapet. Så att för oss är det också väldigt viktigt. Men det här var ju liksom det positiva ändå, liksom mellan då, vad ska jag säga, USA och omvärlden vad gäller handelspolitik just nu och inte minst med EU. Men det man kan säga också att ambitionsnivån från amerikansk sida just nu vad gäller handelspolitiken är kanske inte riktigt så hög som man skulle vilja önska. Va? Om man tänker på traditionella marknadsöppningar, alltså att förhandla frihandelsavtal, så är inte USA där just nu. Jag var med rätt mycket under de här förhandlingarna som kallas TTIP, alltså, som EU och USA hade för ett antal år sedan när Obama var president. Och där det liksom handlar om att göra ett djupgående frihandelsavtal. Nu ska jag säga, och det var lite den här frågan som kom förut också, tror jag, i chatten, liksom, om vi har ett handelsavtal. Det har vi inte idag mellan EU och USA, utan vi har olika dialoger där vi försöker förenkla handeln istället. Och jag skulle säga att USA just nu, va, de är inte så intresserade av liksom öppna marknader på det sättet som man har velat tidigare, utan det man gör är att man tittar mycket på sårbarheter i leveranskedjor, man tittar på det här med teknikledarskap, och
Parallellt med det också så är man väldigt noga med att värna amerikanska arbetstillfällen. Att man vill bygga upp den amerikanska tillverkningsindustrin igen. Och det är det som det liksom handlar om ganska mycket i de här stora lagstiftningspaketen som har kommit också. Och anledningen till det ska jag säga att det är man tycker liksom att globaliseringen och marknadsöppningar har lämnat den amerikanska befolkningen allt för sårbar. Och att man inte är redo egentligen liksom för att öppna marknaden ytterligare. Och då gör man saker istället. Man vill investera i utbildning, man vill investera i infrastruktur och man vill komma med den här typen av stimulanspaket då, som leder till en grön industriomställning. Och det här är såklart jättebra på många sätt. Liksom. Jag tyckte Abdin gjorde en bra presentation och visade liksom bredden i det här. Alltså det är ju enormt bra att USA liksom är på det här klimatspåret nu på ett bättre sätt än tidigare. Och Anna gjorde en bra poäng också om att det har inte alltid sett ut så. Det kommer mer och mer. Kanske inte riktigt där på konsumentsidan än, men jag tror ändå att på liksom företagssidan och många städer och så där förstår att det här är viktigt. Va? Så att det är ju bra då. Men det som är lite problematiskt, och Abdin berörde det kort, va? Jag kan bara göra en ytterligare liten utvikning om det. Det är att det finns ju diskriminerande element i det här också som då är ganska problematiska för oss. En del har funnits under längre tid, alltså att USA håller på med det som kallas Buy American, alltså att vad gäller federal offentlig upphandling framförallt, men även annan upphandling, så vill man då att amerikanska skattepengar ska gå till inköp av amerikanska varor och sådär. Och det låter bra liksom, men det är ju inte heller så, globala leveranskedjor ser inte ut så idag liksom, så att våra företag har ibland en del problem med det för att de måste sourca från andra marknader och sådär. Andra problem då är ju just det här Inflation Reduction Act. Även om det finns många möjligheter så när kongressen då antog det här paketet så struntar de lite i det här med internationella handelspolitiska regelverk. Och det låter ju bra liksom att man ska ha incitament till exempel vad gäller då skattelättnader vid inköp av elbilar. Men med de här begränsningarna som finns då på att man måste ha sammansättning av bilarna i USA eller att man måste ha då kritiska mineraler och råvaror i batterierna som kommer från Nordamerika och sådär, så lämnar ju det våra bilar som man exporterar från EU utanför egentligen. Och det är därför då, jag jobbar ganska mycket med det här just nu och liksom pratar mycket med våra kollegor från Sydkorea och Japan och andra länder som också drabbas av det här. Liksom, och ser hur man då eventuellt kan utverka något undantag eller hitta någon lösning då som gör att de här trösklarna till exempel som kickar in då hur mycket insatsvaror man kan ha från andra länder. Att man kanske fördröjer det liksom så att industrin har möjlighet att ställa om på ett bättre sätt. Och det finns nu då en särskild dialog som vi har mellan EU och USA, en task force för att prata om det här. Man försöker liksom parkera den här frågan lite utanför det här Trade and Technology Council som jag nämnde, eftersom annars så liksom präglade hela den här positiva agendan. Vi vill inte att det ska liksom stanna upp heller helt och hållet. Va? Så att vi är ganska oroade. Risken är ju då att EU svarar med ungefär samma sak. Liksom. Med att man möter det här med handelshinder, för man tycker att USA har liksom brutit mot regelverk eller att vi skapar också incitamentpaket i Europa som är diskriminerande och sådär. Så det finns en liten risk i det här liksom att det föder någonting som vi inte vill se. Även om då jag vill säga det att för svenska företag och många av er som lyssnar så finns det trots allt stora möjligheter. Så att även om vi bekämpar de delar som är diskriminerande i det här lagstiftningspaketet så kan man ju ta såklart de möjligheter som finns. Och anledningen till att vi är starka är ju att vi har investerat mycket och Abdin var inne på det också. Att är man verksam på den här marknaden så har man ju ofta produktion här och gör saker här. Så då finns det ju ännu större möjligheter. Det sista jag tänkte säga, för att lämna om vi har någon till för frågor också, någonting om Kina då, för att det är lite så i Washington att oavsett vad man börjar prata om så landar man i att prata om Kina till slut ändå, för att det är det som är liksom dominerande här. Det finns nästan någon slags existentiell oro från amerikansk sida på ekonomiska området, att man ska bli omsprungna, och delvis är man väl det kanske det också från Kina. Va? Så därför då så är det väldigt få saker man kan vara överens om här i Washington, men en sak som man är överens om det är alltså att man ska vara tuff mot Kina. Och det gör ju då också att det är ganska intressant att se den här administrationen, Biden-administrationen, hur man jobbar med Kina-politiken. För att man var väldigt kritisk mot hur Trump gjorde det ryckigt och liksom med olika beslut och så. Men i praktiken så har man behållit mycket av de instrument som Trump-administrationen införde. Alltså de här 25% tullarna till exempel på konsument eller på många produkter är kvar. Liksom. Det har man inte lyft på. Och även är det så att man har infört nya begränsningar av möjligheten att exportera högteknologi till Kina. Alltså man har exportkontrollåtgärder som det kallas då, mot vissa sektorer och sådär mot Kina. Så att det ligger kvar egentligen liksom, att de här försöken att skära av. Då. Samtidigt som man såklart
har mycket handel. Jag tror inte det blir ingen total decoupling, liksom det som den här debatten som finns ibland. Det tror jag aldrig kommer ske. Va? Jag var i till exempel Los Angeles här om veckan och var i hamnen där, och det var 60% av varorna på den största hamnen liksom för västra hemisfären kommer från Kina. Så det är inte så att det tar slut liksom, men det handlar snarare om det här med teknik och sånt då, som är det stora slagfältet skulle jag säga just nu. Så jag tror jag stannar. Jag hoppas att jag fångar upp en del av de här frågorna som kommer, och ni får gärna ställa ytterligare frågor om ni har. Så att, tack så mycket. Tack snälla. Ja, då ska vi se om vi har fått någon mer fråga i chatten. Då har vi där kanske. Hur stabilt skulle du säga att initiativ likt IRA är? Kan det försvinna eller byta riktning vid val? Alltså de kommer nog, nu får vi se vad som händer, va? Det är ju jätteintressant. Jag tror att Anna kommer komma in och prata lite om midterms, så jag ska inte föregå det här liksom. Men det som bara grunden liksom, de kommer mycket svårare nu amerikanerna att ta nya lagstiftningspaket liksom. För nu får vi ju en delad liksom governance ändå då med huset och representanthuset som går till republikanerna som med allra största sannolikhet. Men alltså jag tror att IRA ligger kvar ändå, va? För det kräver ju liksom att kongressen river upp någonting, och så kräver att presidenten skriver på det också liksom. Och det kommer inte han göra, utan han kommer ju använda sitt veto liksom för det. Så att, däremot så finns det vissa komponenter som kanske kan justeras i paketet. Det finns då saker som vi driver. Det nämndes här också, det pågår konsultationer liksom. Man har inte riktigt, även om kongressen har antagit det här, så finns det möjlighet att justera vissa saker. Så där, jag tror att de kommer bekämpa en del saker, de som kommer in i kongressen, men jag tror inte att det kommer försvinna helt egentligen, det här paketet, utan det är liksom, det är nu antaget i alla fall med, redan i somras. Tack snälla Björn. Det var väl en bra avgång om inte annat. Jag tänkte detsamma, och vi välkomnar in Anna igen i samtalet, och du ska ju få uppdatera oss kring mellanårsvalet. Det är ju inte riktigt helt klart ännu där, men vi ser fram emot att få höra din analys och kring status just nu. Ja, tack. Det var ju spännande, lite nagelbitare här fortfarande. Det är ju inte avgjort det här valet än, och jag tänkte att jag kanske ska börja med att förklara lite grann hur systemet ser ut här för de som kanske, för det är också lite komplicerat. Men den amerikanska regeringen då, beslutsfattar, organet ser ju ut så här i princip. Det är tre olika stolsben på den. Den legislative, nu får ni ursäkta om jag pratar lite engelska, för vissa var mig lite svåra att översätta. Men det är ju då kongressen, senaten, och som hamnar då under, eller House of Representatives som är congressmen och senaten som hamnar då i the legislative body, och där representerar, har ju varje stat två senatorer och sen ett antal kongressrepresentativa beroende på vad det är för storlek på befolkningen i den delstaten. Och sen har man Vita huset, och det är ju presidenten med vicepresidenten som är ju då väldigt avgörande just nu, beroende på hur det går i senatvalen, därför att vicepresidenten är en tiebreaker om det är delad makt i senaten, vilket har ju varit fallet nu under de senaste två åren. Och sen har man då även den legala och högsta domstolen. Och där tas ju stora beslut. Som ni kanske vet, så ganska nyligen så togs ju ett beslut vilket i princip sopade undan aborträtten som en laglig rätt i detta land. Sen har ju delstaterna sina maktpositioner i det här. Men det var ju ett stort beslut som också drev väldigt mycket utav mellanårsvalet och tankegångarna där bland de två olika sidorna, det demokratiska och republikanska. Den här kartan som ni ser nu, den är lite gammal. Den är två dagar gammal nu, och nu ser det lite annorlunda ut. Nu är det 48-49. Så att på en mellan demokraterna och republikanerna i senaten. Och senaten är ju det som
i mångt och mycket avgör hur lagstiftningen går. Och tre stora hittills då obestämda utgångar, och då är det i Georgia, Nevada och Arizona, där det är fortfarande oklart vilka som kommer att vinna där. Georgia har en egen lagstiftning, så om ingen av kandidaterna når 50% så går det automatiskt till ett omval, och det är vad som skedde där då, och det omvalet kommer att ske första veckan i december, jag tror 7 december, väldigt avgörande där. Och Nevada ser ut att gå åt det republikanska hållet, medan Arizona ser ut att gå till det demokratiska hållet. Men de räknar om varenda röst, och det kan gå åt vilket håll som helst. Och det här är ju någonting som är lite intressant för mig, tycker jag, att svenskar är så intresserade av det politiska i det här landet, i USA, och följer det så nära som man gör. Men bara för att ge en liten inblick då i de stora frågorna här. Bill Clinton myntade ju uttrycket "It's the economy, stupid", och det är ju faktiskt ett uttryck som står sig även idag. Folk röstar med plånboken. Hur ser det ut hemma med det ekonomiska? Tycker man att de som har makten sköter ekonomin och näringslivsfrågor bra? Ja, då tenderar man att rösta in dem igen. Tycker man inte det, då tenderar man att antingen inte rösta alls, vilket är ju en stor fråga alltid i det här landet, hur många faktiskt röstar. Och det är ju väldigt få amerikaner som röstar, hälften ge och ta i ett val, vilket är ju då ofta väldigt avgörande, är hur mycket valdeltagande man lyckas få ut. Och i mellanårsvalen så är ofta valdeltagandet mycket, mycket svagare än i vart fjärde år, och då det är de stora valen runt en presidentkandidat då. Men det vi har sett nu under de sista par decennierna i alla fall är att den här pendeln då som man pratar om, den tenderar att svänga åt andra hållet i mellanårsvalen. Så att håller demokraterna Vita huset, då tenderar kongressen att gå åt andra hållet i mellanårsvalet, och det har vi ju sett. Obama råkade ut för det, Bush råkade ut för det, Clinton råkade ut för det, och nu så är det lite oklart hur det kommer att sluta för Biden. Att han har förlorat representanthuset och kongressen, det vet vi. Men lyckas han hålla fast en majoritet i senaten, så är det väldigt stort. Och inte vad enkäter och de som uttalar sig om sådana här hade förutspått alls. Utan det var ju en tro att republikanerna skulle ta hem det här med både senaten och kongressen. Det kan fortfarande gå så, men det var inte den blowouten som många hade förutspått. Vad är de stora frågorna? Jo, det är ekonomin som sagt, inflation, räntor. Räntor är på 7% här i USA idag. Väldigt, väldigt högt. Otänkbart i Sverige. Och inflationen är också hög. Det sagt är arbetslösheten rekordlåg just nu, och arbetsrapporten kom ju ut bara häromdagen, och igen flera hundratusen jobb som har lagts till. Så att ekonomin här och hela det läget, näringslivsläget, den är ganska stark trots alla dessa med inflation och räntor och så. Och folk jobbar och har jobb, så att det ger stora möjligheter igen för svenska företag att ta sig in här, i att folk spenderar pengar. Folk efterlyser produkter, servicer och så vidare. Och det läget har inte förändrats.
En av de stora frågorna var ju då också det här med, hade 2020-valet, var det ett legitimt val? Vann Biden faktiskt det valet eller inte? Och ni som har följt det vet ju att många av dem som faktiskt vann på den republikanska sidan utmanar just det och ifrågasätter om valet var legitimt då under 2020. Och flera av dem som vann då på den republikanska sidan ifrågasätter det. Och det är någonting som är lite intressant att förstå, är hur viktiga primärvalen är i det här landet. I mångt och mycket så avgörs de stora valen redan på primärstadiet. Därför att då tävlar ju partikamrater mot varandra på både den republikanska och demokratiska sidan. Man får bara rösta i primärval om man är registrerad som antingen demokrat eller republikan. Och de som kommer ut och röstar, valdeltagandet är mycket, mycket lägre i primärvalen. Och de som är motiverade att rösta är oftast de som står åt den ena eller den andra extremiteten. Och då väljs kandidater som inte alltid, eller jag skulle säga oftast inte, representerar hur den stora valbefolkningen ser ut. Och det visade sig ju vara samma i år också. Så att de som representerar nu kommer att ha, det är väldigt kluvet. Det här landet är väldigt, väldigt kluvet politiskt idag. Och det speglar ju mycket av beslutsfattandet och hur handikappat det är. Men det är, som sagt, det blev inte den stora röda vågen som många hade förväntat sig. Och Biden har nu tydligen förkunnat att han förmodligen kommer att ställa upp igen 2024. Och alla inväntar då och höra om Trump kommer att ställa upp som republikanernas kandidat. Han lär få ett primärval som han kanske inte hade annars förväntat sig om det hade gått bättre för republikanerna i mellanårsvalet. Troligen så kommer Ron DeSantis som vann åter igen guvernörplatsen i Florida att ställa upp. Och det pratas också om att Liz Cheney då, som har drivit den här där de ser då genom vad som händer den 6 januari ombudet i kongressen runt och senaten runt vad som hände i kravallerna då den 6 januari. Hon förlorade sin plats nu, blev utmanad i primärvalet av en extremt konservativ republikan som inte tror på att valet var legitimt i 2020. Och det är, men då pratas det om att hon kommer eventuellt att ställa upp och utmana Trump. Så att det är mycket som händer här och fortsatt ja, intressant att följa. Påverkar det näringslivet? Påverkar det ekonomin? Påverkar det er? Om ni tittar på att komma hit och etablera företag här och göra business här? Nej, i mångt och mycket inte. Det är näringslivet tågar på. Den amerikanska konsumenten är fortfarande en väldigt stark konsument. Det är en marknad på över 330 miljoner konsumenter här. Och som sagt, svensk innovation och duktig, ärlig businesspraxis som är, tror jag, hur amerikaner ser på svenskar är fortfarande, och jag tror, ökat aktuell här. Så att det, dollarn står ju också väldigt starkt idag jämfört med kronan, och det kan ju vara en utmaning när man börjar resan in i USA. Men å andra sidan, etablerar man sig här och börjar göra business här och börjar tjäna i dollar, ja, då har man ju den fördelen att den står ju väldigt starkt då gentemot kronan. Men
alltid mycket att följa politiskt här, och jag vet inte om frågor kanske i det här läget, men det är en liten hur det såg ut efter mellanårsvalet då. Och demokraterna som kände faktiskt att det gick bättre än förväntat, republikanerna tvärtom. Tack snälla Anna, jätteintressant. Än så länge lugnt i chatten, men skriv era frågor. Och under tiden ska vi ta och bjuda in Mattias Hovnert till samtalet. Mattias, du jobbar som Senior Vice President Global Sales and Marketing på Väderstad. Hej Mattias! Hej, tack! Stämmer bra. Ja. Och jättekul att vara här och presentera lite vad vi gör. Från stort val till liten etablering, men ändock, och ganska roligt att man lyssnar här nu. Det är mycket man känner igen från den resan vi har gjort nu det senaste, ja, egentligen ett och ett halvt åren kan man säga på riktigt här nu med den etablering vi har gjort på allvar nu i USA och de utmaningar som både har varit och som vi fortsatt ser då. Men jag tänkte att jag skulle dela med mig lite av det vi har gjort och råkat ut för oss vidare. Presentation här. Ja. Så, nu ser det nog bättre ut. Som sagt, Mattias Hovnert heter jag och jobbar ju ansvarig för försäljningen och allt marknadsarbete här på Väderstad. Vi har ju då tittat ganska länge på att etablera oss i USA och gjort lite försök då, egentligen i många år. Vi har varit närvarande då i Nordamerika, Kanada ett antal år då, eller sedan 2006 egentligen då, och har ju hela tiden sneglat in mot USA som en intressant marknad, men har haft ganska svårt att ta sig in då, ända fram tills förra året egentligen, 2021 då. Men jag kommer tillbaka till det. Först tänkte jag bara presentera lite vad Väderstad är för någonting. Det kanske är många som inte känner till oss. Vi är ju i en lite annorlunda bransch kanske. Våra kunder då, de har ju världens viktigaste jobb faktiskt. För att de förser världens befolkning med mat, som vi brukar säga. Det är lantbrukare som vi vänder oss till enbart. Vi tillverkar då lantbruksmaskiner. Och är då ett helt svenskt bolag, men har verksamhet i stora delar av världen i alla fall. Vi hjälper våra lantbrukare att säkerställa en hållbar matproduktion för en växande befolkning. Det är det vi liksom strävar mot och jobbar mot. Och vi förenklar arbetet som de gör och förbättrar de resultaten då som de gör för att kunna få än mer resultat och än mer mat till en växande befolkning då. Vi har väl lyckats hitta ganska ledande tekniker för lantbruket, så vi är ganska ledande inom många områden, och det är ju där vi vill vara också då, en ledande partner inom en del av lantbruket som då är jordbearbetning och sådd, det vill säga att stoppa ner fröet på absolut bästa sätt för att det sen ska växa och bli en gröda då. Det är där vi är och det är där vi fokuserar och det är där vi hjälper till. Vi finns, som namnet säger, då, i Väderstad, en liten by då, några mil från Linköping. Började då för 60 år sedan, vi firar faktiskt 60 år sedan idag, som ett familjeföretag. Rune och Siv, som var lantbrukare här, behövde förbättra ekonomin lite grann. Och började då att hitta sätt att förbättra sin etablering av grödor och kom fram till lite olika maskiner. Vi är fortfarande ett familjeägt bolag där tredje generationen har kommit in med Henrik som vd för oss idag sedan några månader tillbaka. Både andra och tredje generationen sitter då som helt ägare till bolaget då. Men drivs fortfarande som, får väl säga, ett entreprenörsbolag på många sätt då. Förlåt Mattias, ditt ljud svajar lite. Okej. Om du kan sitta lite närmare kanske eller sådär. Jag försöker vara närmare mikrofonen och se om det blir bättre. Tack. Hörs det bättre nu? Ja. Vad bra.
Vi har ju nu med 60 åren växt lite grann då, och vi har den största tillverkningen då, om vi tittar på det, har vi här i Sverige då. Men vi har ju sedan 2006 då etablerat oss i Kanada och bestämde oss då utifrån förra året här då att även etablera oss lite kraftigare då i USA. Och vi befinner oss en bit utanför New York och Washington, kan man säga. Våra kunder finns ju på landsbygden, och det är där vi är och det är där vi verkar då. Och vi kommer in till där och var vi är, men i Weapon då, i North Dakota i USA, hittade vi möjlighet då som vi gick in på då, när jag kommer tillbaka. Som företag då så är vi ju, har vi växt en del under åren då. Så vi ligger och omsätter ungefär 500 miljoner euro. Vi är ungefär 2000 anställda. Vi tillverkar ungefär 7000 maskiner då, varav 7-800 är i Nordamerika. Och ja, vi finns ju representerade på en bit över 40 marknader då. Och som sagt, vi har ju en enorm potential i Nordamerika och framförallt då i USA. Det är ju en väldigt, väldigt stor marknad när det kommer till vår bransch då, lantbruk. Men och det är just här man känner igen sig lite grann. Vi pratar om den här gröna utvecklingen lite grann då. Det är helt annorlunda än vad det är här i Europa. Vilket också gör att det är helt andra spesar på maskiner. Helt andra sätt att göra och ett helt annat tänk då. Allt ifrån kemikalieanvändning till GMO och alltså genmodifierade grödor och så vidare och så vidare då. Som ställer lite andra utmaningar då naturligtvis för oss och vår tillverkning. Men det som hände för oss var att vi förra året då fick ett erbjudande helt enkelt att köpa ett företag som var till salu. Det lät ju intressant tyckte vi då, för som jag sa, vi har försökt att etablera oss ganska länge och komma in på den amerikanska marknaden då. Men med den försäljning vi har då via ett återförsäljarnät så hade vi och har haft jättesvårt att komma in hos återförsäljare. En liten spelare från Sverige som har en produkt som är väldigt bra men inte så etablerad och inte har service och reservdelsetableringen så pass stor som många av de lokala tillverkarna har. Och då möta och spela mot de absolut största tillverkarna i världen och kopplat mot våran bransch. Men tillverkare som John Deere och Case som ju är multinationella bolag. Då. Det var i princip omöjligt att ta sig in på det sättet då. Så det vi gjorde var ju att när vi fick det här erbjudandet då att faktiskt komma in i ett befintligt återförsäljarnät, vilket var liksom dörröppningen för oss då. Eftersom det här bolaget då hade en tillverkning, det ingick tre varumärken då som vi fick till oss i den här affären och en redan etablerad tillverkning då i Weapon som ligger styr timme söder om Fargo i North Dakota då, precis på gränsen där mellan North Dakota och Minnesota. Och det öppnade ju upp då för att vi faktiskt nu kan komma in och det blir intressant att prata med oss och vi faktiskt kan rulla igång då våran försäljning så att säga. Att köpa ett bolag i USA mitt under en pandemi var väl inte att rekommendera riktigt då. Det var mer eller mindre ett näthandelsköp kan man väl säga. Eftersom att vi fick ju inte ens åka dit. Men vi lyckades då få med ett par kollegor från Kanada som kunde åtminstone titta på lokalerna och bedöma värdet och så vidare då i vår ledningsprocess då. Men det gick faktiskt att lösa det också. Tekniken har ju utvecklats så pass väl och vi har lärt oss rätt mycket det där så att det funkade faktiskt det också. Ja, som jag sa då, utifrån var vi ligger då så är vi ju en bit ifrån storstadsregionerna kan man ju säga då. Vi ligger just sagt då i Weapon där vi har vår tillverkning och utgångsläge. Och det är ju mitt i egentligen i hjärtat av amerikansk lantbruk kan man säga. Den här kartan symboliserar vad vi har våra återförsäljare då, men som man ser den samlingen som är upp här i
norra centrala delarna av North Dakota och runt där. Det är där vi har den största försäljningen också då, och den största potentialen att växa. Och det är det vi också satsar på att göra. Som sagt, vi fick ju till oss då ett antal varumärken, och det var inte heller fel då, för att komma och presentera sig som Väderstad, det skapade några frågetecken hos väldigt många som aldrig naturligtvis hört talas om oss då, och då är det inte heller så himla lätt att bevisa då att vara tillräckligt bra för att satsa på, så att säga, som leverantör. Men de här varumärkena har ju hjälpt oss då naturligtvis, att dels har vi ju en försäljning som rullar och går och vi kan bygga vidare på då, och vi kan successivt då väva in, så att säga, Väderstad och det varumärket in i de här redan etablerade varumärkena då. Så vi kan på det sättet då ha den tryggheten och växa affären då. Det vi märkte ganska snabbt och när vi kom dit var att just där som du nämnde här, Anna, med att det finns fler jobb än vad det finns arbetssökande i USA idag. Klimatet och handeln är högtryck, kan man säga, inom alla branscher, känns det som. Och det har varit vår absolut största utmaning. Det är faktiskt att hitta kompetens och hitta folk. Och hitta sätt som gör att vi ändå blir intressanta då. Där vi startade igång direkt var en ganska rejäl investering. Lokalerna var ganska gamla och det visste vi när vi klev in i det. Men så vi behövde bygga ut med en kontorsdel och ett kundcentra egentligen då. Men lika väl som vi behövde det, eller behöver de lokalerna, så är det också faktiskt för att få ett ansikte utåt och bli intressant och visa att vi satsar. Och det har verkligen gett frukt då. Likadant som vi då, som kom in och etablerade en ganska liten stad då, att också verkligen gå in och engagera sig i samhället. Vi går in och sponsrar den lokala idrottsanläggningen och går in med sådana bitar. Det är ett tips, kan jag säga, för det hjälper till att skapa det intresse som man i många fall behöver. Så det har varit riktigt, riktigt bra. Det här investeringen då, det här bygget har vi dragit igång och det har fått enormt mycket uppmärksamhet. Och just det här nätverkandet, vi var också inne på lite grann tidigare med guvernörer och även då borgmästare, den här biten. Det är också väldigt, väldigt värdefullt att jobba med och bygga de relationerna och skapa det nätverket. Det har hjälpt oss ganska mycket faktiskt i den här resan under det gångna året. Allt utifrån själva etableringen till att både synas och höras mer då i området. Så det är också någonting som har varit väldigt god nytta och som jag har haft stor nytta av. Jag har ju som sagt dragit igång bygget här och det pågår för fullt. Vi etablerades då, det fanns inte mycket att välja på eftersom vi köpte det där, men North Dakota utifrån vårt perspektiv är en ganska bra delstat att i vår bransch då, att vara i då, vilket vi har märkt har varit en fördel då. Och mycket av det här som jag också nämnde i början här, kopplingen till att jobba med de legala frågorna väldigt tidigt, det ska inte underskattas, kan jag säga. Det är värt att lägga ganska mycket tid på, allt utifrån då som vi är inne på att ha försäkringsbitarna på plats och veta vad som gäller och hela den biten. Och tipsen där är väl egentligen att hitta partner som hjälper till med de bitarna då, så att man har fullt skydd rakt över då. Det som också varit en utmaning är personaldelen, inte bara det att vi behöver mer människor och det är svårt att få tag på. Vi har även flyttat lite personal då som vill jobba och bosätta sig då i USA, exempelvis från Kanada, för att kliva in då. Det har också varit en utmaning som man inte ska underskatta då. Så det är sådana där bitar det är bra att jobba med, så man har koll på vad som gäller och
ja, ekonomiska bitar kopplat till det just för personalen. Då. Så det är lite sådana bitar vi har stött på som har varit lite utmaningar. Kopplingen mot bank och finansiella delar är också en sån här bit som är väldigt bra att titta rejält på innan och skapa de kontakterna och bygga relation med bankerna. Inte heller helt självklart att man får det stöd man vill ha när man kommer in som förfärdigt som vi har gjort. Men det är väl också ett lite tips då. Det vi tänker framåt. Mattias, det är så här att tiden börjar rinna iväg. Du har gett jättemånga konkreta och bra tips, verkligen. Så att det var lite det vi hade tänkt fråga om också. Men vi hinner till. Är det någon slutkläm bara som du vill? Nej, det är väl egentligen bara vad vi tänker oss framåt. Då. Vi har ju en ganska stor potential och den kommer vi ta tillvara på. Då. Och som sagt, vi har dratt ganska mycket lärdomar i den här resan. Som man ska inte underskatta ändå en etablering på det här sättet. Det är ett komplext land och det är ett jäkligt stort land också utifrån det här perspektivet. Och det är ju inte bara ett land egentligen utan med alla delstater. Det är nästan så det är flera länder i ett. Där kan man ha med sig i en etablering som vi har fått erfara här. Just. Helt riktigt. Men det var väl egentligen det jag snabbt ville presentera. Så tack för det. Och finns det frågor så finns jag. Vad är din uppfattning om skillnaden mellan USA och Kanada, fick vi en fråga här, och det är väldigt intressant att höra. Man kanske är lätt att man tänker liksom Nordamerika som svensk och där, men ni har ju varit i Kanada under en längre tid men haft svårt i USA. Vad är skillnaden? Det finns både många likheter och många skillnader då, just utifrån det beror ju på bransch och så vidare då, men rent kulturellt så skiljer faktiskt ganska mycket mellan Kanada och USA skulle jag säga. Utifrån att etableras och vara kulturen, alltså människor och den kulturen och hantera den frågan. Sen har vi samma utmaningar kan man säga med framförallt kopplat om konkurrenssituationen då. Där är ju Nordamerika är ju huvudmarknad för många av de stora spelarna för oss, både då USA och Kanada. Men det är en större, vad ska vi säga, man är mer patriot och lojal mot de amerikanska varumärkena i USA än vad man är i Kanada, bedömer jag i alla fall. Och det är en ganska stor skillnad. Intressant. Ja, superspännande och verkligen stort, som medlemsföretag, stort grattis till att ni ändå har lyckats med er etablering i USA och att det går så bra framåt. Ja, tack. Vi har en lång resa kvar kan jag säga. Men det är en bra start i alla fall. En kul resa. Verkligen. Nu ska vi se. Kan det något mer i chatten där kanske? Ja, att folk... Ja, precis. För klockan är slagen. Och jag vill rikta ett stort tack till Anna, Camilla, Björn, Abtin och dig Mattias för att ni hade varit med och delat med er om kloka inspel och lärdomar och erfarenheter. Jag tar med mig jättemycket för idag och jag hoppas att ni som har lyssnat gör detsamma. Jag vill passa på att påminna bara om kommande trade talks. Finland och Saudi står på schemat. Och med det så önskar vi en fortsatt trevlig eftermiddag och kväll här hemma i Sverige. Och till er som befinner er i USA så säger vi ha en fortsatt fin dag och en trevlig lunch här alldeles snart. Tack snälla. Stort tack.